Bra. Ny forskning kan ge bättre liv efter stroke. Det är temat för mig här då. Och jag har delat upp det på det här sättet att jag tänkte berätta om ett fall. Och sen har jag tänkt att berätta om en studie eftersom jag är liksom, sysslar ju med båda sakerna. Jag sysslar både med klinik och jag sysslar både med forskning också. Och det här första fallet, det kommer att illustrera vilka enorma framsteg som har skett i vården. Och mellan det här fallet och studien tänkte jag berätta lite mer allmänt om strokesjukdomen. Kanske mest hur vanligt det är och hur många som drabbas. Vi börjar med det här fallet då. En kvinna i 30-årsåldern som insjuknar klockan 8.40 i samband med träning. Hon har ont över halsen, hon har ont i huvudet, svag på vänster sida, sluddrigt tal. Inkommer till ett sjukhus med ambulans klockan 9.00. Vad ska man göra? Ja, man måste ju ta reda på vad det är för någonting. Men det här insjuknandet, att det kommer plötsligt inom en sekund, inom någon minut, det talar väldigt mycket för att det rör sig om strokesjukdomen. Patienten har också mycket symptom. Ni ser där NIHSS 16 poäng. Vad är det? Jo, det är en strokeskala. Jag ska berätta lite mer om den längre fram. Är man van att titta på i journaler så kan man säga att det där är väldigt mycket. En stor stroke. Idag vet vi väldigt väl vad vi ska göra. Vi måste undersöka patienten, vi måste prata med den om det går. Och vi måste göra en röntgen av skallen. Och det gjorde man. Det gör man fort. Ofta ringer ambulansen direkt in till akutmottagningen och talar om att nu är en patient på väg in. Och då gör man i ordning allting. Det här är väldigt många personer inblandade. Det kan vara upp mot 10 stycken faktiskt. Och det här är väldigt lika runt om i Sverige, kan man säga. Vi har checklistor som man följer. Det man kan göra då, när man gör en datortomografi och den ser bra ut, då har man uteslutit en blödning, då kan man ge propplösande behandling. Och det gjorde man. Klockan 09.54 satte man det här droppet som man sätter i armvecket då, in i blodet på vensidan. Det här dröjde lite längre än vad det brukar göra. Hon kom till sjukhuset klockan 9 och 9.54 börjar man alltså. Det är 54 minuter. Det brukar inte ta så lång tid. Det ska gå under 30 minuter. Det kan gå på 10 minuter. Det kan gå på 15 minuter. Antagligen var det någonting som var lite krångligt där. Vad man kan säga om det här fallet, det är att det kommer troligtvis inte att få full effekt. För att det är en stor propp. Och då hjälper det inte med att ge det här droppet. Det brukar liksom inte räcka till. Och mycket riktigt, det blir inte bättre. Finns det inget, vad är man kan göra? För några år sedan så var ju svaret nej. Vi kunde inte göra något mer. Men genom forskning faktiskt så vet vi nu att man kan göra avancerad behandling. Man kan dra ut den här proppen. Och då kontaktar man ett interventionscentrum. Och där lyfter, i det här fallet var det jag som tog emot samtalet. Jag är alltså neurolog. Jag är inte en interventionist, jag gör inte operationer utan jag är diagnostiker eller pillerdoktor som jag brukar säga till barnen också. Men man kan säga att man samordnar det här då. Man ser till att patienten kommer in till sjukhuset snabbt som attan. Och när patienten då kom till oss så hade de NIH 18 poäng. Det ser att det ökat lite grann från 16 till 18. Och här på bilden så ser ni de här poängen då. Det spelar ingen roll poängen kan man säga. Men jag kan berätta i alla fall då. Vakenhet. Patienten var lite sänkt i medvetandet. Ögonmotoriken 2 poäng. Det betyder att ögonen var lite tittade åt ett håll och kunde inte vrida sig över åt den andra sidan. Synfälten var påverkade. Ansiktet var påverkade. Vänster sida var väldigt svag. Sensoriken var nedsatt och talet var sluddrigt. Och sen hade hon något som heter neglect. Det här är väldigt mycket. Väldigt mycket poäng. Och droppet hade alltså inte hjälpt. Det vi kompletterade då är att ta ytterligare bilder. Och det här är så kallade perfektionsbilder. Jag ska inte berätta om dem i detalj. Men ni ser att det är skillnad mellan höger och vänster. Det som är vänster i bild är höger på patienten.
Ni ser att det är blått där. Där är det sämre med syre. Man tar mer bilder. Man tar hundratals bilder. Det tar bara några minuter. När man ligger i kameran. Man sprutar också in kontrast. Och här ser ni också en skillnad. Men nu har det bytt lite grann. Nu är det blått här i höger bild och lite grönt. Det här betyder att blodet kommer fram till den skadade sidan. Den högra sidan. Men det kommer lite senare. Det tar andra vägar. Och just så här ska det se ut om man ska våga sig på att operera patienten. Vackra bilder, men jobbigt tillstånd. Patienten flyttas från röntgenbordet till operationsbordet. Patienten är vaken, men kommer inte ihåg någonting av det här. Dels på grund av den stora hjärnskadan, men också på grund av de droger som vi ger dem. Man ger lugnande så att de ligger still. Ni ser en pil där. Den blå pilen pekar upp. Det här är en annan form av röntgen. Man går in via ljumsken och man går upp med en kateter och sprutar in kontrast. Och ni ser att det ser ut som en liten snipa. Det ser lite tydligare nu. Ser ni det? Det här är typiska tecken på att det är ett stopp i kärlet och att det är en så kallad dissektion. Det är hål i kärlet där och det har kommit in blod. Och det här är någonting som kan drabba just yngre personer. Och det här kommer inte att gå bra om det liksom står kvar. Interventionisten går in med katetrar. Jag har stått med flera gånger och tittat på det här. Det är väldigt svårt att hänga med. Det är olika ledare som åker fram och tillbaka, fram och tillbaka. Och så till slut så hittar man, lokaliserar man den här proppen. Man blåser upp en ballong lite grann längre ner. Och sen så drar man, så spänner man ut. Ni ser kanske att det är högre bild, ser ni att det är ett tönsnät där. Det är en stent. Den drar man ut så att den fastnar i proppen och så låter man den vara kvar några minuter och så säger man till patienten nu drar vi och då gör det ont i huvudet och så drar man sakta bakåt. Och då kan det komma ut en sån här blaffa. Och blodet flödar på. Och det kan faktiskt bli på det sättet att man blir helt återställd. Det är verkligen helt otroligt att vara med om det här. Att vara en del i detta. Även om man så att säga är den som koordinerar och inte utför ingreppet så är det otroligt fantastiskt. Det är lite grann så ta din säng och gå. Det kan vara så. Ni ser att det är lite skrovligt också på ytan här. Ojämnt. Så där kan det se ut om ett kärl har blivit påverkat av syrebrist. Och interventionisten beslöt också att sätta in en sån här stent efteråt. Det är inte det vanliga för att hålla uppe kärlet. Och då sitter det kvar där. Det är vissa komplikationer med att ha en sån här stent. Det betyder att man måste ge blodtunnande mediciner i 3 månader. Man måste ge dubbeldos av det kan man säga. Och då är det en ökad risk för blödning. Men just i det här fallet var det nödvändigt. Och resultatet i det här fallet var väldigt bra. Fantastiskt bra. Hon sjönk från 18 till 2. Och kunde skrivas hem efter någon dag. Så det här kan vi göra idag, åtminstone i Stockholm, Uppsala, på Sahlgrenska, Lund, Linköping. Men det är svårare då naturligtvis om man kommer upp ifrån mina hemtrakter. Jag kommer också upp ifrån norr. Där finns det en sämre tillgång. I Umeå gör man det också förstås. Men ni förstår ju själv, Sverige är långt, det är avlångt. Bor man i Östersund, bor man i Sundsvall, bor man i Karlstad för den delen, kan det vara svårt. Den här bilden har jag med lite grann. Nu tänkte jag prata om stroke allmänt sett. Ökar eller minskar stroke i Sverige? Blir det värre? Blir den allvarligare eller blir den lindrigare? Ja, vad tror ni? Svaret är att det minskar. Det minskar väldigt mycket. Ni ser 15% på 7 år. Det är helt otroligt. Och detta är det på grund av
medicinsk behandling. En tredjedel av det här beror på att vi behandlar förmaksflimmer effektivare. Sannolikt också på grund av att vi är bra på att behandla blodtryck. Kanske också, ja jag skulle tro också att vi är mer aktiva, äter bättre. Så det här är någonting, det är i det närmaste en, ja revolutionen kanske tar i, men det är någonting väldigt stort, väldigt otroligt som håller på att hända i Sverige. Så här trodde vi inte att det skulle vara. Och det här, det har minskat i absoluta antal trots att vi blir fler i Sverige. Och stroken blir lindrigare. Den här poängen som jag nämnde, NIHSS, som patienten hade 16 eller 18. Medianvärdet, alltså det mittersta värdet i Sverige, det är 3. Och vi har högeffektiva akuta behandlingar. Vi har propplösande behandling. Vi har trombektomi. Trots det är det hyfsat vanligt. Ni ser här, den senaste siffran vi har från Riksstroke är att det är 21 000 individer som drabbas av det här. Sen är det några stycken till som får stroke som inte kommer med i registret. De kanske har för lindrig stroke för att de inte söker eller man glömmer att skriva in dem. Och sen är det 10 000 som får så kallad TIA, då, transitorisk iskemisk attack. Ni ser att medelåldern är relativt hög. Ja, eller ska vi säga, är det högt det där? Jag vet inte. Man kanske ska passa sig. Medelåldern är för båda könen, om man står ihop, 75 år. Det är en jämlik sjukdom. Det är lika mycket män som kvinnor som drabbas. Men kvinnorna drabbas lite senare, 77, och vi män vid 73. 80% är över 65 år. Men det betyder att 20% är under 65 år. Var tionde dödsfall orsakas av detta, av stroke då. Det kostar 14 miljarder per år. Man säger att en stroke kostar kanske 600-700 000 kronor. Väldigt olika naturligtvis. En sån här behandling som jag visade nu, den kostar ungefär 150-200 000 kronor. Beroende på hur många stentar de måste använda. Världen är inte rättvis. Om vi tar och delar in länderna olika sätt, det brukar man ju göra, höginkomstländer, så ser vi att i alla höginkomstländer verkar det vara så att stroke går tillbaka, medan i låg- och medelinkomst, då ökar det. Det finns väldigt bra siffror på det här och det är därifrån jag har dragit de här siffrorna. Det heter Global Stroke Fact Sheet. Och ni ser här, då, det är enormt många som drabbas per år, 14 miljoner. Det är liksom hela Sverige plus 4 miljoner till. En av 4 över 25 år kommer att få en stroke. Lite deprimerande att läsa det faktiskt. Åtminstone om det fortsätter i den här omfattningen. Om vi tittar just nu och skulle mäta så uppskattar man att det finns ungefär 80 miljoner patienter med stroke. Och 60% av dem är under 70 år. Det är alltså många fler yngre som har stroke globalt sett än vad det är i Sverige. Och död, då är det 5,5 miljoner. Det är väl ungefär vad som finns i Norge. Så ett Norge dör per år då i stroke. Jag tror inte det behöver vara så. Jag tror det kommer att bli bättre. För vi vet hur vi ska minska det här. Och det är inte svårt. Det är genom att behandla blodtryck, förmaksflimmer, behandla höga blodfetter, att röra på sig och äta nyttig mat. Det här tänkte jag ha som en övergång till när jag pratar om den forskningsstudie som jag leder då, som heter EFFECTS. Det här är någonting som är så jättesvårt att fatta. Det är en hög siffra här då. 160 miljoner friska år förloras varje år på grund av stroke. Så även om vi har framgångar, ja, så finns det många där ute. Halva USA. Ja, vi behöver mer behandlingar. Stroke kommer att finnas kvar. Det kommer det att göra. Och som forskare med stroke som huvudintresse så tycker jag att det här är min mission då, så att säga, att förändra sättet som vi behandlar stroke. Och det absolut bästa sättet att göra det
det med kliniska studier, det är att göra randomiserade kontrollerade studier. Det vill säga när man lottar patienterna till att antingen få aktiv drog eller behandling eller sockerpiller. Det är det absolut säkraste sättet att få fram detta. Det är liksom statistikens gåva till oss i medicin. Det är en oerhörd kraft att göra på det sättet istället för att bara följa utvecklingen. Följa utvecklingen är viktigt också. Men att göra randomiserade kontrollerade studier, det är en enorm styrka. Och vi har använt oss av en idé i vår studie där vi har tagit ett välkänt preparat som ursprungligen är gjort mot nedstämdhet och depression. Preparatet heter fluoxetin. Och vi ska använda det på en annan indikation. Vi tycker det är smart, för preparatet har funnits sedan 1988 på marknaden. Det är kända biverkningar, det är känd mekanism. Och det är så vi brukar göra med andra saker. Till exempel kan vi behandla nervsmärta med mediciner mot epilepsi. Vi försöker att pröva läkemedlet både mot proppar och blödningar. För tyvärr är det så att vi har sämre behandling vad gäller blödningar. Och en ytterligare unik sak med vår studie är att vi samarbetar med Storbritannien och vi samarbetar med Australien, Nya Zeeland och Vietnam. Så vi har tre olika studier som pågår och en är faktiskt klar. Och sen ska vi poola ihop resultatet av detta på individnivå och det blir som en fjärde studie. En ytterligare fördel som jag inte har skrivit här är att vår studie är prövarinitierad och prövarledd. Vi har alltså inget läkemedelsföretag som står bakom det här utan vi har fått pengar från Vetenskapsrådet och Hjärnfonden, Strokeriksförbundet med mera. Och den fråga vi försöker besvara, den kan formuleras på det här sättet. Kan 20 milligram fluoxetin, det här läkemedlet som är gjort mot depression, en kapsel om dagen i 6 månaders tid, insatt 2-15 dagar efter en akut stroke, förbättra patientens funktionsförmåga? Det finns djurmodeller som har visat detta. Det finns mindre studier som har visat detta. Och det finns också sammanställningar som är i Cochrane som har visat att det funkar. Och det mått vi använder heter modifierad rankingskala. Det är en skala som går från 0 till 6. Det är 0, då är man helt återställd. Och 6, då är man död. Metoden, ja, mycket förenklat här. Vi kommer att ha 1500 patienter. Och vi är nästan klara. Vi har 50 stycken kvar ungefär. Och när vi blir klara, för det kommer vi att bli om ungefär en månad, då kommer det att vara den största randomiserade kontrollerade strokestudien i Sverige genom tiderna. Och studien heter Effects, Efficacy of Fluoxetine, a Randomized Controlled Trial in Stroke. Ser lite löjligt ut när man tittar så där, men man måste ju ha ett namn. Och så här ser det ut vad gäller de olika center då. Det är många sjukhus och kliniker som är med, 35 stycken runt om i landet. Många här i Mälardalen, som ni ser, västkusten, Skåne. Det ser ut som vi har undvikit Småland på något sätt, att vi hade något emot dem. Det är naturligtvis inte så. Vi har försökt att få med dem men inte lyckats. Och så är det lite glesare uppåt där. Så att, ja, det här tog oss enormt mycket tid. Det tog 2 år att bygga upp det här nätverket. Och vi var 2 personer som åkte runt och gjorde detta. Eva och jag, ser att Eva här också ikväll. Vi reste till, jag tror det var närmare 50 ställen. Så att bygga upp det här nätverket, det tog oss enormt mycket tid. Och det tog oss, men det var roligt också. Vi började att inkludera patienterna oktober 2014. Och blir nu klar nu. Vi började planera 2012. Alltså det är ingen liksom omedelbar behovstillfredsställelse att pröva det. Och under tiden så har man liksom en eller två artiklar när man presenterar sitt protokoll och det är ju jättetråkig läsning. Men man har roligt faktiskt.
Här är några stycken för ett år sedan när Europeiska strokekonferensen, så hade vi ett prövarmöte. Så man, det är skoj. Och om ett år, ungefär 13 månader, då kommer vi presentera resultatet. Och då får vi se. Ni kan inte fråga mig nu. Eller ja, ni kan fråga mig. Jag kan inte svara. Jag vet inte vad resultatet är. Jag vet inte. Den är dubbelblind eller trippelblindad. Kvadruppelblindad. Så denna forskning är möjlig då genom massa bidragsgivare. Jag har skrivit upp dem här. I början fick vi mindre summor, som ni ser, 60 000 här från Stroke Riksförbundet, 100 000, konung Gustav V och drottning Victorias frimurarstiftelse, 200 000, hjärt-lungfonden 800 000. Och sen fick vi av VR 31 miljoner. Det är ju, då hade man ingenting att skylla på. Faktiskt. Och vi har snart bränt slut allt det här. Faktiskt. Vi klarar oss året ut och lite grann i nästa, så nu måste vi ha mer pengar. Ja, så det är väldigt viktigt det ni är här. Hjärnfonden har givit 500 000 till mig och min studie här. Men det behövs mer. Och därmed tänkte jag sluta. Tack för att ni har lyssnat. Tackar, tackar. Intressant studie. Det lite synd att du inte kan säga något, för du vet inte. Nej, så är det faktiskt. Men goda förhoppningar, annars hade ni inte gjort studien. Nej, precis. Vi gjorde ju då man gjorde en översikt. Man samlade alla data och gjorde en sån här review, alltså översikt, i Cochrane. Mm. Det är jättejobbigt att göra det. Och då samlar man ihop alla artiklar, även om de är dåliga. Och så drar man en slutsats. Och slutsatsen var att det behövs stora studier för att se om det här verkligen stämmer. Mm. Har det gjorts någon annan i något annat land? Ja, det har gjorts. Den vi byggde det var en fransk studie då, som visade att det var positivt. Sen kom vår systerstudie Fokus, presenterade i december. Den var tyvärr neutral. Alltså, den visade ingen resultat. Aha. Nej. Så det finns ju risken att den här är neutral. Okej. Okay. Men så är det med att vara forskare. Man vet aldrig. När man ser på stroke utifrån och så. Nu var det pappa och han hade ju så att säga rätt ålder inne, 75. Mm. Men det känns som om det kryper ner i åldrarna. Är det bara för att det rapporteras eller är det något som du gör? Ja, det är en fråga man ofta får. Jag tittade själv på det. Man kan ju ladda ner data från Socialstyrelsen. Och det ser ut som att det ökar lite grann under 44 år. Ja, det är en liten trend uppåt, men det är små siffror. Så. Och man kan inte säga varför egentligen. Utan... Ja, det måste ju vara omgivningen, alltså miljön måste det vara. Det är inte så att arvet ändrar sig på från år till år. Det måste vara livsstilen. Mm. Någonting som vi såg i stressen, det är morsetelegrafen. Det tror jag, stress ger tågen. Högt blodtryck. Och nu är det att tågen inte går, inte att de går snabbt som det var på 1800-talet. Mm. Det är snarare det. Men kan man säga någonting om att förebygga stroke? Är det det här vanliga? Ja, det är det vanliga. Motion och träna hjärnan. Och... Ja, träna hjärnan, det vet jag inte om det funkar faktiskt. Men däremot det fungerar att röra på sig, att äta frukt och grönt och att kontrollera sitt blodtryck, blodsocker. Och så man har flimmer också. Mm. Det kan man ju känna på. Handleden. Och sen beroende på vilken kvällstidning och månadstidning man läser, så ibland är rödvin bra och ibland är det det värsta som finns. Ja, det är svårt att veta. Det är inte bra det här binge-drickningen som vi har. Att man super ordentligt. För att rensa ur. Ja, det är dåligt. Rensa blodkärlen. Ja, men att om du vill ta ett glas vin kan du väl göra det. Men det är ingenting som... Nej, inte supa. Det här brännvins, det ökar blodtrycket och så får du stroke. Ja, det är om man själv drabbas, är det något som man kan göra omedelbart själv? Ja, bra att du frågar. Man ska ringa 112, va? Man ska ringa. Ring inte runt till era fastrar och mostrar som är biologilärare eller sådär. utan ring 112. Och då kan man ju gå på det här akuttestet då, om man blir sned i ansiktet eller talet är påverkat eller om armen sjunker. Ja. Det är ganska bra. Och ring 112.
Enkelt och ja. Bra. Vi ska ha en fältstudie, levande fältstudie här. Så jag vill att du sitter kvar och vi slår ner oss, eller du slår ner dig i soffan. Jag ska vara lite artig också och flytta undan när det blir sittande folk. Så.